har tagit fram ett nytt skyddssystem som vi integrerar i en första produkt som är våran SafeHat som ni även ser här till sidan. Och anledningen till att den här kom fram är kopplad till en personlig erfarenhet. För 4 år sedan så fick jag veta att min son har en sjukdom som innebär att han har en ökad skaderisk om han trillar. Och när han fick sin diagnos så fick vi av vården en urklippt sängmadrass som vi skulle placera innanför kläderna för att minska risken för skador. Och det här var väl en fin tanke men inte en jättebra lösning. För kudden den åkte runt och den skavde och syntes även väldigt väl utifrån. Och jag började som förälder researcha och se vad finns det för andra alternativ. Och kunde ganska så snabbt konstatera att idag så finns det en hel uppsjö med olika fallskydd inom sportindustrin. Men ingenting till den som behöver skydd i vardagen. Det är alltid kul att få positiv feedback och ja, men de var snälla, de kom med bra frågor och ja, det känns superkul. Det är ju en otroligt bra erfarenhet att bara få öva på att pitcha och även att göra det inför publik. Och sen givetvis, nu vet vi inte vad det kommer leda till för oss, men det kändes som att det kan komma något riktigt bra ur det här. Så vi skulle absolut rekommendera andra till att söka.